Okay, här är nästa. Förenklat uttrycket så är vi samma nämnaren ju, så vi behöver inte egentligen tänka på gemensamma nämnaren som om vi kan göra så här, där vi A där. Kan göra lång streck där och så skriver vi två direkt där. Så har vi x subtraherar med 3x, adderar med 5x, subtraherar med 7x, adderar med 9x. Så förenklar vi. Det här är ju, de här är ju 2. Negativ 2x. Och den här är ju negativ 2x också. Så har vi negativ 4x, adderar med 9x genom 2. Så har vi 5x genom 2. Man kan skriva 5x genom 2 genom att skriva 5 genom 2x. Alltså 2,5 gånger x betyder det ju. Eller 5 halvor multiplicerar med x. Okej? Jag vill att ni ska lära er på det här sättet. Varför det? Ni kommer att se sen i C. Ska vi titta på B först. B, så har vi 16, så har vi 5 genom 2, multiplicerar med 16. Ja, att multiplicera bra, så kan vi ha osynlig ettan där, så kan vi skriva ettan där. Så har vi 1 där, sen har vi 8 där. Jag tror jag gick för fort. Jag går tillbaka. Okay. Så har vi ju 16 där. Om det är heltal, aha, 2 där. Om det är heltal så skriver man ettan där. Så har vi 5 halv. Multiplicerar med 16 är ju 16. Kan man skriva 8 multiplicerar med 2 genom 1 där. Då har du 2, båda i täljaren och nämnaren, så kan man dividera dem. Det blir 1. Så har vi 40. Okej. Och sen vi tar C. Se här är det då. Så har vi 2. Nej. Inte 2. 5 genom 2. Multiplicerar med x där inne då. Så har man negativ 2 femtondelar. Okej. Många, om ni skriver på det här sättet som jag sa innan, många som skriver på det här sättet istället 5 multiplicerar med negativ 2 femtondelar och sen genom 2. Och det är lite svårare att se hur man räknar. Så det är bättre att ni skriver x emellan istället. Särskilt när det är sista uttryck som ni ska skriva. Okay. Då blir det enklare att förstå när ni ska leta efter värde då. Okej, vi tittar på den här. Så har vi där uppe, eller täljaren, så har vi 2. Nej, 5 är det ju. Inte 2. 5 multiplicerar med negativ 2. Och under, eller nämnaren, så har vi 2 multiplicerar med 15 kan vi skriva som 5 multiplicerar med 3. Så har vi 5 där. Det är de ettan. Så har vi 2 där. Så har vi 1 där. Men här har vi negativ 1. Så har vi fortfarande negativ 1 där. Så får vi negativ 1 genom 3.